Jag sa just till er att det var den mest internationella bänk jag sett på länge. Nu sitter jag bredvid Kim. Hur har ni följt OS någonting eller? Ja, faktiskt. Och där håller ni på Sverige, Island? Nej, jag håller mot Sverige, om man kan säga så. Och jag, bara att det ska åt helvete för dem? Ja, det blir lite så för att när vi själva har landskamper och sånt så brukar killarna håna oss för att vi är sämst. Så när Sverige är med någonstans så måste man hålla mot dem, om man kan säga så. Elmar, du sa att det är ganska dåligt i OS för islänningarna. Vad är det som har hänt? Nej, vi har en sista plats och en som har ramlat. Jag tror det var i slalom, så sämre kunde ni inte gå. Så det känns som att fotboll är någonting ni borde hålla er till då, eller? Vi borde egentligen spela handboll, för att där är vi grymma. Men nej, fotboll är roligare faktiskt. Hur är känslan här nu då efter två fotbollsträningar och ett fyspass? Börjar det spritta i benen inför allsvenskan? Ja, det är skönt att komma iväg från snön och kylan i Sverige, men det är fint att börja här på gräs och sånt och vi är klara för allsvenskan. Och islänningarna i laget kommer starta när allsvenskan börjar, eller? Ja, det är klart. Så ni kommer inte prestera som islänningarna OS då, med andra ord? Nej, det gör vi inte. Det är bra.